igen. Nu är det jul igen. Och nu är det jul igen. Och julen bara vänster kuska. Woo! Jag har ingen aning. Hej, hej, hej hörni. Ho, ho, ho. Hur mysigt. Alltså, men alltså god jul. Ska man ta oss en kaka? Alltså, ni kommer bara Vi vill ju lite, jag bara kände så här. De goa gummorna måste in på min kanal. Jag är för kort för att sitta här. Jag också. Det här är verkligen du och jag. Är reklam för Kaja. Tänkte vi komma in här, svara på lite frågor brett. Vad är det för fel? Nej, jag har druckit 3 kaffe. Jag har, det ska ni alla veta, jag har en otrolig fucking dag idag. Jag fick precis skickat en vibe till mig. Allt är otroligt. Alltså det, Benjamin ringde precis och sa. Ja, det är sjukt. Hör du det? Ja, jag hörde det. Jag var du här då? Jag märkte inte att du var här då. Jag var på toan. Ja, bra, jag tänkte. Nej, men helt ärligt, vi har ju precis släppt våran fantastiska julkalender. Alltså, nu är det, det här gjorde vi för över 1,5 år sedan typ. Alltså långt innan vi ens släppte våran förra. Och jag tog precis en koll i den, alltså för första gången på länge nu igen. Det känns samma. Man hade glömt bort. Jag har liksom glömt bort hur bra den är. Vilken? Vad är det vi pratar om? Så dum. Julkalendern. Jag pratar om. Wow. Men jag skulle bara säga, nu blir det här spoiler. Spoiler! Att man får så mycket full size ögonskuggor. 3 stycken full size mascaror. Men det är otroligt. Också i specialdesign, vet ni hur, alltså man bara dyrt det att ta fram. Alltså det är mina, alltså några av mina absoluta drömprodukter när det kommer till våra ögon. Ögonsmink, det är så mycket smink i också ska jag säga. Är ju de här tjocka pennorna. För de är så jävla blendable, alltså det, jag vill ju ha dem i sortimentet. Men det var så här, nej. Men jag använder den som highlighter också. Den är jättefin. Mm. Och även alltså lipglosset. Det är min favorit. Icy Gliss. Alltså det. Dina läppar blev faktiskt så. Kan vi klippa in den bilden? Ja, det var väldigt bra. Jag vill bara säga att alltså, den här julkalendern har vi lagt, alltså våra många av våra favoritprodukter som förtjänar liksom en helt egen lansering. Som skulle också egentligen varit en egen lansering. Exakt. Är i Mamba. Alltså, nej men alltså, jag tycker det här säger allt. Det här säger allt. Nivån. Men som du sa, Chanel har ju till och med, alltså tweed är ju liksom. Ja, men, det inspirerade, kommer ni ihåg när jag skickade att jag åkte förbi fönstret på Chanel. Ja. Och bara jävlar vilken fin väska. Då var det en grå väska som jag trodde var vit. Just det. Och där kom inspirationen. Just det. Nej men det här är briljant. Det är det. Så den här är så fin, den har ju tagit över en av mina väskor har fått flytta på sig. Den här har fått flytta in och den här vill man ju bara, kan vi inte göra en väska? Jag tänker faktiskt, tänker den här är lite mindre storlek också. Så kan de vara bredvid varandra. Nej men så att vi längtar till den 1 december när vi varje morgon ska starta morgonen tillsammans. Oh. FaceTime. Ja. Så balla är med, snälla naken. Jag är ju kär Vanessa. Ja, det har du sagt i alla forum du. Ja men jag tycker att han behövs hyllas mer. Hon frågar inte ens hur Lovis mår längre utan det är även Gullek. Men också igår när hon bara, du Gullek har tagit, han har satt sig ner och kollat ritningarna på lägenheten. Ja, och gjort ritningar till min lägenhet. Jag bara, alltså, ja, det är Gullek och Valentino. Och Gullek pappa. Och Gullek. Vem har jag då? Nej, alltså jag menar att Valentino kommer ju försäkringsleda det. Men du har liksom... Ja. Men vi ska ha spoiler alert. Gör ditt på, in på nu. Ja, gud. Men gud, jag är redan uppe. Jag vill bli på. Vi är stopp! Jag vill bli på. Jag vill bli på då Bibs Ingrosso, kan du köra nu? Jag vill bli på. Jag sitter här med fantastiska Vanessa Lindblad som får ligga minst 4 gånger i veckan. Och även Lovisa fucking Vorge hela vägen från Norrköping sitter här nu tillsammans med fucking Bianca Ingrosso. Vi ska svara på frågor och sen ska vi under videos gång öppna upp den magiska. Jag kallar den faktiskt magisk för den är faktiskt magisk. Det är som att, alltså vad heter hon? Magi. Askungen har gjort en julkalender. Då hade den varit den här. Nu sätter vi på lite julmusik tycker jag. Ja. Syns inte, de här måste ju få synas. Och så visar du en. Jag kommer fan inte ihåg om mina favoritprodukter, vilka nummer de är i. Vi ska också säga. Jag kan kolla upp det. Fint. Kan du ta upp det Kaja? Väldigt fint. Att ni får en 25:e lucka som är en full size. Men tyst! Spoiler. Parfym. Men, alltså nu får du, nu backar vi bara. Nu backar vi bara. Alltså we fucking did. För innan vi gjorde det här, vi har kort och tydligt mamma. Det är så otydligt så. Klart för att vi umgås första gången. Men jag håller så klart här inne för det här ser jag. Men vad är det du vill läsa? Vilken lucka är min favorit? Ja men läs tyst.
Ja men det är så jättekonstigt att jag sitter så som att jag inte vet något. Men du kanske pratar med Gullek. Ja, men det hade varit oseriöst också. Jag måste bara säga, ni vet ju att jag är perfektionist när det kommer till ögonsågsborstar. Mina två stycken som alltså har tagit mig 4 fucking år att göra, för att jag är så petig med exakt antal hårstrån på de här ögonsågsborstarna, ligger här i. Längtat. Vi tänkte visa våra favoriter i den här fantastiska julkalendern 2022. Det är ju svårt att välja, men jag kommer ändå. Men ändå inte svårt för mig. Nej, jag fattar, men jag kommer ta 2 stycken som jag använder varje dag, året runt. Finns de i Kajas sortiment? De finns i Kajas sortiment. Den ena är en extra lucka som du redan har spoilat. Men det är ju sjukt. Pamman. Nej, men alltså, det är inte ens en lucka. Vilket företag kommer med en 25:e lucka? Ja, verkligen. Full size. Bibs. Det är sjukt. Bibs gör. Nej men alltså, vi tror mig, när vi satt på styrelsemötet efter förra årets otroliga december månad, så sa vi, det här gör vi bara för dem. Alltså fuck oss, skit i hur jobbigt det än är att ta fram, skit i vad det kostar. Nu jävlar ska vi visa dem att vi är ett bolag for the people. Jag har min lilla lucka här och det är lucka 13. Det är ingen liten lucka. Nej, det är ingen liten lucka. Nej. Och vad är det? Man inte på. Vad är det i lucka 13 tror? Nu ska vi se vad som är bakom lucka 13. Någonting jag använder varje dag. Varje dag. Otroligt. Nej, alltså den här. Man behöver inte ha den i kylskåpet, den är kall. Applikatorn är iskall. Och vet ni vad sjuka är med applikatorn? Det är koffein. Det är koffein, det är det piggar upp. Så den här kör jag faktiskt varje morgon. Men nu har ju vi lanserat. Morgon och kväll eller bara morgon? Men nu har ju vi lanserat en kvällsögonkräm. Damn. Så jag kör ju den på kvällarna. Det är faktiskt ögonserumkräm. Okej. Så den är ännu tjockare. Och den har jag på kvällen. Det ska jag ha. Men jag hade, innan dess så hade jag den här. Men det är den kombinationen att man kör den här på morgonen. För att pigga upp koffein. Och sen på kvällen den lila. Wow. Så man vaknar upp moist. Men jag ska också säga det att den här applikatorn som är redan kall i sig, den har också alltså, den är så här en extra extravagant alltså metall som gör att den inte kan dra åt sig bakterier. Det är helt sjukt. Men det är framförallt att den är så otroligt skön att applicera. Den här lägger jag också alltså direkt innan jag ska lägga concealer, för då creasar inte min concealer sig under dagen. Nej, det fortfarande är lite fuktig. Det här är faktiskt topp. Bästa ögonkrämen jag någonsin har. Jag vet. Lucka 13. Ja, det kan jag faktiskt säga, om det är någonting ni vill testa i vårt hudvårdssortiment, om något så här, jag vill börja lite smått. Alltså våra ögonkrämer är fucking up there. Det är en one of the best sellers. Ja, ja, ja. Så att det är en favorit. Är det? Ja. Så det är en favorit. Tjejen! Jag satte på mig de här. Ja! Det där är ju min grej. Känner jag. Ja, det är också min grej. Som att min jag också. Ganska spontant. Att det är min grej. Ja, vill du ha dem eller? Ja. Att jag tycker jag är lite sötare som att jag. Ja. Vi skulle komma hit med temat vitt. Det är ingen som har sagt det. Nej, det är ingen. Vem som har sagt det? Nej. Har någon sagt det till henne? Nej, jag tänker det, bara att man kanske. Det sa Lukas till mig också dock. Kunde tänka på det. Men nu är det så här att man har haft en full rulle idag. Men det där är det absolut bästa som hänt. Alltså vet ni vad? De här är så jävla underskattade. Ligger i lucka 5. Och kommer ni ihåg att jag sa, eller vi alla sagt, att flera luckor har ju till och med flera produkter i sig. Så bjusigt. Så att i lucka 5 så ligger det ännu en surprise. Det vill jag bara säga. Skulle du inte visa surprisen? Okej, nu ska jag visa min favoritlook om ni kan vara tysta. Det här, alltså sett, vad heter det? Sparkles typ runt den här luckan. Nu fucking snackar vi. Och den här finns inte. Varför är det inte som ett fotbollslag? Vad skriker vi? Därför att jag blir så här peppad av smink. Den här finns inte i kärsortiment. Hur sjukt. Men det är också den absolut bästa läppprodukten vi har typ. Alltså den absolut bästa och för er som gillar glazed. Ja, tänker du glazed donut. Förklara glazed nu så att de inte får glaza en gris. Varför skulle någon tro det? Gör du sånt? Ja men på julen så glazed. Ja men alltså vi är unga Vanessa, vi sitter inte och glaserar på TikTok och en gris. Vet liksom. Ju glazed naglar, Hailey Bieber, glazed lips. Och det här, den heter till och med glazed. Ja, icy glazed. Jag glömde bort namnet. Glaza dina läppar. Så jag vet inte hur ni två har, ni använt den här? Mm, men snälla. Ja, jag har ju självklart gjort det. Vi har använt den. Men kanske till och med gjort den, men ja. Sådär. Alltså varför? Nej, jag har aldrig testat. Hon bara, vad bra. Vad den här i alla fall gör. Du kan ju visa först, du sitter ju 18 meter bort. Ja men. Men alltså den är. Den är för det första helt sjukt jävla söt att kolla på. Ja. Och så det som händer är
Att wow. Du får liksom ingen färg i det här. Nej. Det är bara frågan om man kan dra ut lite och visa på sin. Ja, men det kan lägga in ett klipp. Ja. Ja. Det jag älskar att göra är att lägga Lovisa läppen över hela min läpp. Och sen så går jag in med den här och liksom går över hela läppen och bara får ett gloss. Och den har inget så här klibbigt i sig. Inget alls. För alltså det är den det. Är som så som man ser på en så här Instagram-bild. Hälsosamma läppar. Exakt så. Mm. Nej, men du får otroliga läppar. Men jag har faktiskt en fråga till dig. Vad gör vi när den här minst när den tar slut sen? Ja, alltså det. Jag har ju suttit och tänkt så här. För är det någonting vi ska ta in i sortimentet? För att även för att det är så jävla kul att vissa produkter bara får vara för julkalendern och att det är liksom våran grej. Så fast vissa är för bra för att bara låta jag vet. Vara. Men jag vi kan se. Vi får se om den kommer. Ja, för den det är sinnessjukt bra. Ja. Sen förlåt jag Vanessa. Sen måste jag bara lite snabbt flika in här. Att tar du min? Men jag måste få säga det här, för det här är liksom, jag vet att Vans Vava Valium är ju, alltså det är efter mig då obviously, men next level. Ja, men alltså tog du next level. Nej men jag nej, måste men alltså. Jag måste få säga. Ni fattar inte hur bra den är. Next level, alltså det gjorde next level för mig. Ja, men va. Nej men alltså den här mascara, den finns. Ja, den finns. Men det finns två stycken andra också. Oh, det är vet. Helt sinnessjukt. Men det här är min. Men det som är så fint med Next Level, alltså när vi gör mascaror så vill jag att ni ska veta att vi gör mascaror ut efter att du ska få en viss typ av blick, så som jag alltid pratar om. Du, alla ögon så jag expert på mascaror. Nej, men faktiskt det finns så många produkter, mascaror där ute som gör att du får har en torr formula och lite grått i sig, vilket gör att du kan få lite så här blek blick. Next Level är som att det får fram ditt pigga jag. Det är helt sjukt. Mm, nej men det är. Och den du bara jag skulle fått jobba och vilja lite. Ja. Man kan göra upp. Men bara lite färg. Och applikatorn ser ut så här. Och jag håller på att ta fram nu. Och det är alltså precis som du säger att man kan bygga den så himla mycket. Hallå, jag har precis tagit fram. Tänker en blandning av Bibs, Next och Space. Den är helt rolig. Är du labbet? Det var den du berättade om. Jag är labbet. Ja, hon är labbet. Det var den du berättade om. Ja. Ja. Ska vi ta en fråga? Vi kan fråga på första fråga. Hur lång tid tog du att göra julkalendern? En julkalender tar cirka 1,5 år att göra. Lite längre för oss eftersom att allt vi gör är custom made design. Vilket gör att fabriken måste göra det från scratch. Ja. Alltså typ så här fungerar det. När du kan hålla ner priserna är när du kan köpa saker som fabriken redan har gjort färdigt från en hylla. Och betyder också att det redan finns ute på marknaden och att andra bolag kan ha liknande produkter. Ofta som man gör en julkalender snabbt. Det är också ganska common i just julkalenderindustrin att man tar saker från hyllan i fabriken så kan man hålla ner priset. Vi älskar ju dock det kreativa med att liksom allting är i våran, alltså att du redan från att du öppnar till att du tittar till att du använder och har på det hamnar i liksom våran julkalender vibe. Därför så gör vi custom made design, vilket är mycket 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 dyrare. Det tar längre tid och det görs bara en gång. Från fabrikens håll så blir det då att de höjer priserna och så vidare. Men vi höjer däremot inte priserna till er. Det är jävligt mycket att veta när det kommer till att jobba med fabriken faktiskt. Men du, jag måste bara säga en sån här innan nästa fråga. Jag har ju en favoritparfym som jag använder till vardags, för jag blir lätt du vet ju det. Jag blir lätt äcklad av dofter efter ett tag. Och jag blir trött på dem. Men sen så har ju varit en parfym som jag använt nästan varje dag. Den tröttnar inte jag på. Inte heller. Och det kan man alltid gå tillbaka till. Ja, man kan alltid gå tillbaka till den. Och det sjuka är ju när ni sa att vi hade en 25:e lucka. Nu vet man ju inte vilken parfym man får. Men jag från mitt håll, om ni ska testa någon parfym i vårt sortiment så känns är det så. Sen. Jag håller med. Jag håller också med. Och förhoppningsvis så kan ni ju ha turen som är en i. Men om ni inte får den så finns det ju massa andra goa parfymer som kommer finnas som en extra lucka. Det tycker jag. Som du är absolut size. Nej, det är helt sjukt. Men också att ni skulle kunna ge bort den kanske till en vän. Eller ta den själv. Ja, eller en julklapp. Det är en perfekt julklapp. Men jag tycker det är ganska mycket julklappar i den här. Ja. För så här, när man öppnar den bara. Fast man kommer inte vilja ge dem en julklapp. Nej, men tänker jag också om. För varenda gång jag har en Q&A så får jag frågor från folk, kvinnor över 45. Passar det här mig? Alltså smink är upp till dig att göra vad du vill med. Kom ihåg att smink är egentligen skapat för att vara för underhållningens skull på teater. Går du till en teater och du sminkar någon som är 60 och spelar en roll och någon som är 16 och är dansare så använder de samma smink. Sen finns det såklart alltså, att ni som är lite äldre ska ha lite mer liksom, möjligtvis återfuktande produkter och sådär. Det är bara en smaksak egentligen. Det är smink bara en smaksak. Gillar du färg eller gillar du inte färg? Nej, alltså, ja. Och så här, jag älskar du gestor. Du gör så mycket så här. Men det är bra, man förstår. Det är ju du med, skulle du veta. Ja, ja. Mm.
Svar på frågan i alla fall, självklart. Självklart. Smaksak. Jag vill säga att det jag ska visa som är mina favoriter i den här julkalendern, det är inte en produkt, utan min everyday eye look som ni alla frågar om. Hur jag får min, man bara, romantiska blick ligger i den här julkalendern. Jag sa ju till att det är två ögonskuggsborstar som jag har jobbat på sen vi startade Kaja, men inte fått till. Men nu fått till. De tillsammans med de här ögonpennorna är knepet till min ögonlook. Jag kommer ihåg när du tog fram de här pennorna. Jag skrek när du nailade. Alltså de vart så bra. Och de här har också gått igenom kanske 22 samples. Ska ni veta. För de ska vara enkla och smudge ut. Så här har vi en otrolig highlighter pen. Men som är otroligt krämig, för det är en sån här chocolate, en härlig penna. Och den vill jag bara tillägga, den använder jag som highlighter. Ja. Till exempel. På näsan. Och den här är jättefin att ta på näsan, i ögat, här på ögonbrynsbenet. Du kan ta den så här och ha på kindbenet. It's a multi-use product. Den här tillsammans med den fucking finaste chocolate brown färgen som du lägger längs din fransrad. Sen använder du världens absolut bästa ögonskuggsborste till. Och det du gör med den då är att du alltså flörtar upp den och in den. Inte ut den, utan du flörtar upp den. Det här kommer göra att dina fransar upplevs tjockare, vilket kommer göra att dina ögon upplevs piggare och större. Kan inte du visa liksom på din hur du flörtar? Jo, alltså visa hur du flörtar. Ja, men jag skulle veta hur du flörtar med pennan. Ja, men för jag fattar. Upp. Den är så mjuk och krämig, ni fattar inte. För det, alltså, det man gör är att du får ett flörtigt, du får en flörtig look. För många som vill ha no makeup makeup är rädda för att ens göra någonting på ögonen. Du kan göra massa på ögonen genom att framhäva no makeup makeup utan att se sminkad ut. Alltså du gör bara så här. Du är jättelätt på handen och du flörtar bara alltså upp den, för att du flyttar inte produkten och du gör inte en typ av make, utan du gör bara en mjuk övergång, vilket kommer göra att ditt öga piggas upp. Och den här pennorna sitter jättelänge och jätteenkla att blända ut och allting. Det är jättesvårt att visa på handen så här. Otroligt att du har. Men tekniken. Men, vad sa du? Otroligt att den finns i vår julkalender. Nej, men det är helt seriöst. Och den där pennan, den lilla, är ju typ den enda jag har testat som inte är hård. Alltså från många varumärken. Jag vet. Och den här är också jättefin. Maria till exempel, min makeupartist, hon lägger den här i globlinjen för att göra en jätteprecis look. Men då kommer vi in till den här borsten, som är den borsten jag har jobbat på längst. Den här är som gjord för din globlinje. Och varför lägger vi en ögonskugga i globlinjen? Jo, to make it look bigger. Du får en djupare blick. Then you know it's Christmas. Snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above all. Then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We'll stand under the mistletoe, and then it's Christmas Day. The joyful times we witness forever stays with us. Soon Rudolph hears his whistle and gathers all his friends. Oh my god, kolla de här fransarna. Vänta, Elin, ta med det här. Wraps the final gift. You know it's time for Christmas. For each and everyone. Alltså, Lovis, ska du hem eller? Ja, ska vi gå? Ser ni hur den här bruna pennan öppnar upp ögat? Och next level mascaran. Och ser ni här hur det poppar av highlighterpennan? Alltså de här två ihop, it's amazing. Det är det jag menar, it's my go-to look. Väldigt bra skola. Nej, men det är många som lägger ögonskugga så en färg på hela ögonlocket. Det du gör då är att du ger ett trött intryck och det blir ganska platt. Du får, alltså, att sminka sig handlar om att ta fram skuggorna i ditt ansikte och göra skuggor. Du borde typ på en ögonskuggskola dock. Ja, kanske. På riktigt. Ja, jag vill. Och samma sak är det på ögonen, att du framhäver dina ögon i olika nyanser och skuggningar och olika placeringar. Men det där är svårt. Så du borde faktiskt ha en ögonskuggskola. Kanske det nästa video. Kanske det. Men det jag sa, man måste köpa den här julkalendern för att göra en viss typ av look. Och det här är Bibis look. En till fråga då. Jag kan säga så här. Vi har ökat värdet med 2000 kronor sedan förra året. Men inte ökat priset. Så att värdet på den här julkalendern är det här. Priset är det här. Tamam.
Vi kan ju prata lite om att Kaja är på väg på en ny resa. Ja. Mm. Vi ska uppnå Kaja 3.0. Och det är en jävligt rolig resa. Jävligt intressant. Ja, fartfylld. Alltså Kaja kommer hon att bli lekfull. Lekfull. Mm. Hon kommer tillbaka som den här sprattliga. Alltså tänk er den roliga stora systern som har bott utomlands i några år kommer hem och inspirerad. Ja, det är Kaja 3.0. Och det är jävligt kul just nu att jobba på Kaja. Alltså kan vi bara kolla den här pennan? Ser ni? Nej, men det händer, alltså det är ingenting händer. Den sitter på plats, även fast den är så krämig mjuk. Ingenting händer här, men det är mycket som händer på Kaja. Slogan. Kommer Kaja öppna i fysisk butik? Vi har velat det sedan dag ett. Det finns bara inte tid just nu för att fixa det på bästa möjliga sätt. Det kommer att ske en vacker dag, hoppas jag. Det är min dröm. När vi gör saker så ska vi göra det till 100%. Ja, vi kan inte ge hela hjärtat. Nej, vi kommer ihåg när vi satt och jobbade med våran pop-up som vi skulle göra runt om i Norden. Det var ju så här nära och sen kände vi på att om inte vi kan göra det här 100%, då är det inte läge just nu. Men det är klart att det är en dröm, herregud. Det är klart att det är ett mål. Det är därför vi försöker i all mån vi kan att förklara varenda produkt så djupgående som möjligt så ni känner er trygga att handla online. Men också för att vi kan hålla nere priserna. Alltså skapa bättre produkter till bättre pris när vi säljer på hemsidan. Vad är era framtida drömmar i Kaja? Alltså vi är, för mig är vi verkligen på väg, vet du. Jag tänkte precis säga, jag kan ju 3.0 vet jag. Ja. Är inte det typ drömmen? Jo, eller typ så här. Nej men, nu kommer Benjamin hit. Nu kastar vi in honom, Julio. Min framtida dröm är ett, att mina två barn ska gå längs korridoren här. Ja, det tänker jag också på ibland när jag går här, vad fan sjukt det kommer vara. Ja, att ha ett bollhav i studion till barnen när alla, för att nu är vi fyra tjejer som har gått på mammaledighet. Ja, vilket är helt sjukt. Tjo! Hej bror. Vi har en liten Q&A. God jul! God jul! Vad skulle jag säga? Och sen en framtida dröm att typ så Elsa Hosk ska använda våra produkter. Men drömmen, vi är på väg mot drömmen. Är vi inte det? Kaja 3.0. Jo. Så det kommer snart. Det är så mycket spänning, det är pirr. Men vad ska ni göra i jul? Nej, men gud, jag vet faktiskt inte det nu. Hon vet alltid, men nu när elpriserna är så höga så kanske inte alltså, har någon plan. Det blir släkt på landet. Det blir ingen julgran i år. Nej, va, oj. Nej, jag skojar. Jag skojar verkligen. Men det blir släkt. Men elpriserna med mig själv. Är så dyra. Julgran med dig själv. Elpriserna är så dyra, ja. Var ska vi fira jul? I mammas hus var ju. Kom, joina. Det ökar spänning när Benjamin är gross. Men han är här i alla fall. Jag står naken så jag kan inte komma. Men om nej, så det blir ingen. Hon blir aldrig klar med det här huset verkar som. Nej, och min lägenhet står ju helt still. Det får väl bli. Eller ska vi fira i min lägenhet? Det kan ni först göra. Nej, då långbord och. Nej. Den är inte möblerad helt. Då åker vi hem till mormor och morfar. Jättemysigt som mormor och morfar. Du har lovat mig sen, från och med när din lägenhet är klar. Ja, de har stängt av elen. Den 24, nej den 23. De har också stängt av elen. Ja, mormor och morfar stängt. Vi fryser varje jul. Ja. Just det. Den 23 varje år kommer vi ha en pre-Christmas. Pre-Christmas cocktail party. Med klackskor in. Med klackskor, med, alltså vad heter de som går runt? Alltså jag har sagt, i min nya lägenhet så ska jag ju börja ha folk där. Och en grej av det är att jag ska ha en tradition varje år. Varje år så här, den årliga alltså mega cocktailfesten hos Bibs. Alltså vänner, familj, barn. Det har min barn. Bästa kompis i New York. Det är så sexigt. Han har alltså årets fest i hans lägenhet. Och det som också är trevligt är för att sen åker alla iväg på olika julfiranden. Så då kör man kanske två där innan. Exakt. Men jag har en annan plan som vi skulle göra förra året, men det är ju aldrig någon som lungor som är efter jobb. Det är att vi skulle göra varje söndag ha adventsbak ihop. Just det, men det var också den nya lägenheten. Ja, men det är ju nästa år. Ja. Är det ingen som lungor som är med i år? Då kör vi. Jag håller på ett jättestort kök. Ja. Men vad lägret nu, du kan inte börja din renovering förrän din mamma har ett hem. Det är det. Det är det vi väntar på. Hennes hus. Nej, nu väntar vi på att jag och Valle ska bonda. Ja, men ni har ju redan bondat. Men jag skojar, självklart. Vi kan ha ett vänskap. Du är verkligen ett dunderstort kök. Jag ser mycket fram emot julen. Jag ser mycket fram emot att umgås. Julen är ju en tid för att umgås. Gud, men vi har aldrig suttit så här varandra. Tänk så här, för ett år sedan kunde man inte sitta så här nära Bibs. Nej, nu är det så mycket kärlek. Nej, men det är helt sjukt. Jag fyller 28. Just det. Just det. Är det inte 29? Den här månaden. Nej, jag fyller 28. Den här månaden. Nej, i december månad. Hon trodde hon var smart. Så att det här är ju faktiskt också lite min liksom födelsedagspresent till er. Nu är det så mycket. Okay, hur mår ni alla just nu? Ja, otroligt. Alltså jag tror alla mår ju. Ja,
otroligt. Nej, det är så jävla bra. Nej, alltså, ja, det syns väl hur vi mår. Ja. Vi mår, alltså har vi någonsin mått bättre? Nej. Jag tror vi alla är på en jättebra plats. Ja, när hon anerade ni senast? Igår. Jag gjorde det igår. Jag med. Two times. Jag med! Herregud, men alltså. Nej, jag behöver ju inte det. Nej, nej, men jag är ju distansförhållande. Ja, och jag har ju ingen liksom. Kan vi bara prata om att vi för första gången är på samma plats? Jag vet. Vi har ingen, vi har faktiskt aldrig varit synkade, tror jag. Nej, och en höst, ja. När det är som värst. Mm. Men det kan komma för mig att det vänder när hösten. Och då vänder det rejält. Men du behöver inte tänka så. Först, du har aldrig haft, du har ingen hösttid. Jag är låg. Nej, men det är inte mörkt än, det är inte deppigt. Åh, oh, shit, liksom. När mörkret kommer, då är det nog visa. Då är mörk. Ja. Men det kanske inte blir så år. Nej. För du är kär och allting är bra. Mm. Är du kär? Men jag är kär. Ja. I mig själv. Ja. Vi tackar för oss. Okej, okay, ja. Hörni, julkalendern, den ligger länkad nere i beskrivningen. Nästa vecka, då är vi tillbaka. Oh my god. Med nya fantastiska. Då sitter mina andra partners här, Jesper och Micke, och pratar om deras sminkrutin. Nej, men helt seriöst, julkalendern, den finns nere i beskrivningen. Den är helt fucking jävla otrolig. Ser man den så fin den är? Men vi kan klippa in bilder också. Nej, men bilderna är typ inte tillräckligt bra. Den glittrar ju alltså. Ja. Och den här kan man ju ha till när man reser. Ja, ja. Och, alltså, ja. Bara den är ju en present. Men det här är en sån här typisk. Ni vet, alla har en necessär som är så jävla fin att man bara, den ska bara stå och vibe. Förmodligen, det kommer bli så för mig. Mm. Men då är den blivit så för dig. Ja, jag vet, den här kommer inte få följa med på någon. Nej, resa. Den kommer bara stå vid landet kanske. Mm. På sin höjd. Men nu säger vi hej då. Ja. Ja. God jul. Nej, men håll käften. God advent. God advent. God advent. En månad för tidigt. God advent. Det är helt otroligt att ge bort som en liten adventspresent till er dotter. Be din mamma köpa den till dig. Till er kusifine, syskon, bästa vän. Verkligen. Puss. Puss.